Människan är av plagan böjd, aldrig blir man riktigt nöjd. Jämt om makten tävlar vi. Om man skulle pruta av något och på sina krav, blev det mera harmoni. Någonting att äta och någonting att dricka och någonting att älska och att hålla kär är allt jag begär. Varför ska man gräva efter guld och sträva efter att nå lyckan där den ändå aldrig är? Andra må söka efter ting som förgår. Jag för min del är nöjd om bara jag får. Jag säger någonting att bodda din pappa och någonting att tyda pappa röker din och någonting att älska och hålla kärte. Varför ska man dyrda på tiden på barn? Efter guld och guld på tiden på barn. Efter att nå lyckan där, den ändå aldrig är. Tänk det i alla fall märkvärdigt att folk söker så mycket efter ting som förgår. När jag blygsamt nöjer mig med att bara kunna få någonting att äta och någonting att dricka och någonting att älska och att hålla kär.